Tjena, ni kanske undrar vad fredagstänken är den här underbara fredag. Idag ska vi göra en sommarnatt på Gotland. Det där behöver vi lite kontroll. Mm. Häller i lite sådär. Jag lärde mig sist om historien inte häller i för mycket kontroll. Jag tror det var därför Cosmopolitan var så jävla dåligt sist. Sen håller jag i lite gin. Och sen ska vi ha lite juice. Och icke att förglömma isen. Nu har det varit lite kritik på din drink. Att du blandar lite försvagad drink. Har du fått? Nej, jag har sett på bloggen. Nej, det tror jag inte. Det var dumt. Det var nära att du fick blanda naken. Nej, det var inte så jävla nära faktiskt. Det var ganska lugnt. Jag vet ju vad jag har att bjuda på. Fan. Det var det där som jag inte fick hända. Då har fan ingen mer is. Jag får börja med två isbitar idag. Jo, svarar. Apelsinjuice igen. Det är ju nästan precis som förra veckan, är det inte det? Nej, nej det är inte. För förra veckan var det tequila sunrise. Nu är det en sommarnatt på Gotland. Och sommarnatt på Gotland, det vet jag alla, det kan ju gå ganska vilt i. Hoppas jag ihop så det blir till två glas. Så jag slipper ställa mig och göra en till. Varför står vodka på bordet? Det är inte med eller? Nej. Det är jag som har glömt att ställa undan. Fick göra en del. Gör vi lite snabbt. Sist då var det ju rekord på Henrik Eriksson på att dricka dig faktiskt. Ja, frågan om du kommer hänga på i samma tempo idag. Ja, jag vet inte. Men det tror jag inte. Jag tror inte lika mycket som du. Det är ju bevisat. Jag funderar på den gången du ska bjuda hem alla fruar hit. Du ska ju presentera fruarna snart här. Jag antar att det blir tre blondiner, eller? Blondin? Ja, brunetter gillar du inte. Jo, brunetter är den som är bäst. Jaha, så är det. Ja. Vilken diskriminering. Inga rödfräsar. Det funkar väl det här. Sådär. Då ska vi blanda i ordning fem drinkar. Fan. Fem? Ja, det kommer, du ska bjuda alla fruar sen. Ja, ja, då ja. Men alltså... Det kommer. Vi kanske har gjort fel. Ska vi ha en italiensk drinkpinne? Eller sked? Sådär. Och det behövs. Ja. Du shakade den nyss. Ja, men jag gjorde så i alla fall för att... Nu ser det ut som multivitamindryck. Ja, jag tycker det. Men, det är en sommarnatt på Gotland. Varsågod. Ja, visst. Går vi ut och smakar av och ser om det är högklassigt. Det här var ju lite läskigt. Var det? Ja, men det var jävligt gott. Du kom ju precis från ett byggmöte. Ja, jag har byggmöte med Magnus Kriksson och Eriksson och det var jävligt trevligt. Han hade varit på hästhoppning. Ja. Han tyckte damerna där var mycket snyggare än hästskötarna, så jag vet inte. Han tyckte vi och Björn Lien och Hockey Lien skulle åka och titta på hästhoppning framöver. Men det är ju bara du och Kriksson som är singlar. Ja, det finns väl några till va? Det kanske är. Ja. Vi ska inte snacka fotboll idag. AIK är jävla dåliga. De fick ju stryk igår i Champions League. Asså? Om det var det du menar? Nej, jag var frågan. Jag tänkte bara svenskan. Asså, du tänkte AIK mot sist de fick 0-0. Men vi har ingen mål. Maharaja har vi slagit vad om. Ja, det har vi slagit vad om. Ja, det var ju våras tidigt. Jag sa Max, han kommer inte att ha 10 starter i år. Nej, men nej. Hur känns det just nu? Det känns ganska dåligt. Känns ju inte så när jag vann mot dig på Idol, det var ju ganska stelklart. Det här är nästan hemma skulle jag vilja säga.
För dig är det här, va? Ja. Ja. Jag bara gratulera. Första gången du vinner ett val. Ja. Men du slår ju inte val med kompisen. Nej, jag gör inte det. Det här var ett undantag. Nu har vi hört en ny modighet inom travet. Stall Rosé, vad är det på dig? Stall Rosé, det bygger på att Rune Robertsson ska träna. Och sen kan man köpa andelar i 2000 spänn i inköp och sen 300 spänn i månaden. Det låter, på namnet låter det som att det är lite annat med i bilden också. Ja, lite birkakryssningar och lite fester och lite gemenskap och sådär. Tror jag kan bli jävligt trevligt faktiskt. Stall Rosé, vi har en massa tjejer på det, va? Ja, det blir nog blandat som det ser ut just nu. Men Norras binklipper då? Jag har ju höjts till skyarna, fick jag reda på nu. Du mådde inte bra efter förlusten? Inte efter förlusten mådde jag inte bra, då var jag nära att gå hem från travet och skita i allting. Ja, du var ju på campingen va? Ja, jag gick dit och minglade lite. Då var det bättre, men ja. Har du någon lus den här veckan då? Limpos lus kom i sista avdelningen, Joppe nummer 11. Jag tror det är dags nu för Lennartson att smaska dit den här igen. Joppe har en gryende form och Svanstedts stallform är på väg uppåt. Var inte han bra i maj någon gång? Ja, men nu hoppas jag att han kommer tillbaka och slår till om 2-6 en fördel. Ja. Vi ska ju snacka upp derbyt också. Det är årets bästa travresa. En av dem bättre i alla fall. Jaha. Halmstad har blivit favorit. Ja. På många sätt. Men derbyresan ner till Malmö är ju solklar favoriten. Det finns ingenting som slår den. Bra boende, bra frukost, bra gemenskap. Och sen två dagar i rad. Och kan gå fel. Ja, eller hur? Och sen trav i yppersta världsklass. Ja, har du någon vinnare derbyt eller? Ja, never again tror jag vinner derbyt. Va? Du och Ivarsson? Ja. Som den såg ut inte senast, men innan det så är det, ser det riktigt bra ut. Ja. Och jag tror Hultman kommer... Det är ju snart kval, så han måste ju sätta hästen i ordning. Ja, Hultman måste fixa till det. Låter bra. Limpa har ju stor fest i helgen. Ja, jag har ju det. Stor och stor vet jag inte, men... Jag ska putsa in en 200-300 spänn, så ska jag fribar hela kvällen. Ja, Limpa och blanda. Limpa och blanda. Ja, men det är bara att köra. Ja, eller hur? Jag dricker inte så mycket, det måste ju räcka. Ja, precis. Ja. Det behöver inte så mycket. Nej. Men inga brudar, tyvärr. På festen? Ja, de uteblir. Vi får jaga lite på innan i Malmö så får vi se om vi hittar något. Det är inte öppna klassen, det här är ett lopp reserverat bara för hingstar och allt. Ja, precis. För elitloppsvinnaren Jonas Schansk är ute i loppet. Ja. Han skickade sms till mig i veckan och sa att... Fråga mig om han ska gå barfota eller skor runt om. Det visste han inte. Nej, han är inte klar det. Nej. Han har inte startat sen elithoppet, han borde ha oerhört en räcka. Och sen har vi förra Olympiadrags 2an Erik Elmer med där också. Kommer med till loppet. Kommer du få tufft att hävda dig efter två raka segrar här? Ja, det blir jävligt tufft på lördag, men jag ska göra mitt bästa. Mm. Ska vi skåla igång här igen eller? Ja, jag tycker vi gör det. Ja. Vi säger skål och ha en trevlig helg. Skål.